I helvete! Till exempel om jag skulle råka skjuta dig. Vad håller ni på med? Nej, han ska... Nej! Han är så jävla jävlig så du inte kan göra någonting. Han tar mig på våren igen. Alltså jag skjuter nu, Blue Ale. Nu ska jag skjuta mediken. Var det där? Va? Polis kom. Vad hände? Tejs alla. Men alltså det, alltså... Vart är polisen? Jag vet inte. Jag åker dit och skjuter dem, Marco. Gör du? Nu drog han ut mig, nu drog han en snubbe ut mig i bilen. Vad gör du? Var är snuten? Jag vet inte. Jag vet inte, det där är Noel. Ska jag skjuta Noel? Nej, nej. Ja, jag ser dem uppe på kullen där, ser jag. Vad gör de? Ja, det där var en konstigaste jävla... Det där, allt det där ska vi ha refund för. Ja. Det var en konstigaste jävla fight när jag var med om, alltså. Tror jag tagit en film där. Jag kan ta upp din spår 17, tror jag. Nej, den får inte plats, alltså. Vad dödade Red Army mig för? Nej. Ska jag döda dem? Ja. Ja, skjut dem bara. Ja. Bra. Vilma skjuter allt. Ja, jag bra, skjut dem bara. Jag tog en till där sin annan. Vad vill han nu? Jag tog en också. Ja, skjut alla bara. Välkommen till kanalen. Josef. Josef. Ja, det här ska vi snacka om. Det här var alltså, vad fan, jag sparar film på det där alltså. Ja, men jag har tagit alla filmer. Jag vet inte vad medicjävel håller på med alltså. Du är med som sitter på benet, jag kommer skjuta nu. Är du rädd av mig då jävla? Skjut allting bara. Jag får inte tag på honom, han är rätt. Jävla avstöd, tänkte jag.